Vild. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Blåsigt. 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 Efter. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Smörgås. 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 Frukost. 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 Skratt. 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 Måltid. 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 Läkare. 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 Vild. Vild. Ha kvar. Ha kvar. Blåsigt. Blåsigt. Efter. Efter. Tvärs över. Tvärs över. Smörgås. Smörgås. Frukost. Frukost. Skratt. Skratt. Måltid. Måltid. Läkare. Läkare. Klocka. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Brandman. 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 Chef. Chef. Chef.
chef mänsklig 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 mat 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 björn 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 anlända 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 mor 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 köpa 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 klocka klocka koka upp koka upp brandman brandman chef chef mänsklig mänsklig mat mat björn björn anlända anlända mor mor köpa köpa snabb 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 hatt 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 får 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 glädje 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 klassrum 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 resten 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 sax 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 hjälp hjälp
Hjälp. Hjälp. Besök. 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 Bakåt. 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 Snabb. Snabb. Hatt. Hatt. Får. Får. Glädje. Glädje. Klassrum. Klassrum. Resten. Resten. Sax. Sax. Hjälp. Hjälp. Besök. Besök. Bakåt. Bakåt. Komma. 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 Brun. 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 Både. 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 Har på sig. Har på sig. Har på sig. Har på sig. Ledsen. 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 Ön. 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 Bröd. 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 Sjuksköterska. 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 Gul. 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 Svart. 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 Komma. Komma. Brun. Brun. Både.
Både. Har på sig. Har på sig. Ledsen. Ledsen. Ön. Ön. Bröd. Bröd. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Gul. Gul. Svart. Svart. Flyga. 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 Växa. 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 Baka. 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 Byxor. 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 Ge. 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 Väder. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Bota. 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 Lång. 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 Botten. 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 Flyga. Flyga. Växa. Växa. Baka. Baka. Byxor. Byxor. Ge. Ge. Väder. Väder. Stanna kvar. Stanna kvar. Bota. Bota. Lång. Lång. Botten. Botten.
Häst. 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 Vakt. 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 Vegetabiliska. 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 Ensam. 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 Fotboll. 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 Farbror. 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 Flytta. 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 Kall. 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 Bomba. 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 Söt. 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 Häst. Häst. Vakt. Vakt. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Ensam. Ensam. Fotboll. Fotboll. Farbror. Farbror. Flytta. Flytta. Kall. Kall. Bomba. Bomba. Söt. Söt. Av. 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 Go. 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 Brorsan. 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 Näsa. Näsa. Näsa.
Näsa. Tjock. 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 Inbjudan. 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 Hemlighet. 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 Se. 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 Linjal. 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 Hata. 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 Av. Av. Go. Go. Brorsan. Brorsan. Näsa. Näsa. Tjock. Tjock. Inbjudan. Inbjudan. Hemlighet. Hemlighet. Se. Se. Linjal. Linjal. Hata. Hata. Gym. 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 Närvarande. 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 Tvätta. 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 Kort. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Hjälte. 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 Räkna. Räkna.
Räkna. Räkna. Sylt. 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 Kvinna. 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 Gym. Gym. Närvarande. Närvarande. Tvätta. Tvätta. Kort. Kort. Använda sig av. Använda sig av. Gifta sig. Gifta sig. Hjälte. Hjälte. Räkna. Räkna. Sylt. Sylt. Kvinna. Kvinna. Döda. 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 Älskling. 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 Nacke. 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 Stark. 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 Växla. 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 Mycket. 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 Vänta. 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 Måla. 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 Lilla. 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 Oroa. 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 Döda. Döda. Älskling. Älskling. Nacke.
Nacke. Stark. Stark. Växla. Växla. Mycket. Mycket. Vänta. Vänta. Måla. Måla. Lilla. Lilla. Oroa. Oroa. Tror. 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 Kök. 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 Groda. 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 Molning. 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 Hitta. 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 Steg. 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 Arm. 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 Skriva. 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 Tandläkare. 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 Ursäkt. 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 Tror. Tror. Kök. Kök. Groda. Groda. Molning. Molning. Hitta. Hitta. Steg. Steg. Arm. Arm. Skriva. Skriva. Tandläkare. Tandläkare. Ursäkt. Ursäkt.
Sur. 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 Studerande. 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 Vita. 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 Trädgård. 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 Kärlek. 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 Kanin. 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 Grå. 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 Ärta. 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 Peppar. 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 Par. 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 Sur. Sur. Studerande. Studerande. Vita. Vita. Trädgård. Trädgård. Kärlek. Kärlek. Kanin. Kanin. Grå. Grå. Ärta. Ärta. Peppar. Peppar. Par. Par. Häftigt. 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 Fisk. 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 Gaffel. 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 Känna till. Känna till. Känna till.
Känna till. Fånga. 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 Billig. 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 Följ. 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 Skog. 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 Spela. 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 Våt. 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 Häftigt. Häftigt. Fisk. Fisk. Gaffel. Gaffel. Känna till. Känna till. Fånga. Fånga. Billig. Billig. Följ. Följ. Skog. Skog. Spela. Spela. Våt. Våt. Förmögenhet. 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 Göra. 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 Skrika. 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 Läsa. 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 Jacka. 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 Jobb. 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 Tidigt. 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 Prata. Prata.
Prata. Prata. Betala. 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 Törstig. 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 Förmögenhet. Förmögenhet. Göra. Göra. Skrika. Skrika. Läsa. Läsa. Jacka. Jacka. Jobb. Jobb. Tidigt. Tidigt. Prata. Prata. Betala. Betala. Törstig. Törstig. Nu. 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 Nötkött. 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 Fattig. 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 Blåsa. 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 Låg. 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 Svår. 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 Bära. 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 Kropp. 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 Igen. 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 Katt. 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 Nu. Nu. Nötkött. Nötkött. Fattig.
Fattig. Blåsa. Blåsa. Låg. Låg. Svår. Svår. Bära. Bära. Kropp. Kropp. Igen. Igen. Katt. Katt. Ton. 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 Tå. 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 Tillbaka. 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 Fylla. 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 Ljuv. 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 Sova. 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 Svag. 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 Höger. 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 Promenad. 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 Rösta. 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 Ton. Ton. Tå. Tå. Tillbaka. Tillbaka. Fylla. Fylla. Ljuv. Ljuv. Sova. Sova. Svag. Svag. Höger. Höger. Promenad. Promenad. Rösta. Rösta.
Öga. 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 Äta. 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 Skede. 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 Dö. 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 Sitta. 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 Flygplan. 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 Sälja. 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 Leende. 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 Lim. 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 Hoppa. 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 Öga. Öga. Äta. Äta. Skede. Skede. Dö. Dö. Sitta. Sitta. Flygplan. Flygplan. Sälja. Sälja. Leende. Leende. Lim. Lim. Hoppa. Hoppa. Plocka. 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 Gå. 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 Samla. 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 Förlåt. Förlåt. Förlåt.
Förlåt. Borsta. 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 Anka. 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 Stor. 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 Tumme. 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 Kjol. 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 Tallrik. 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 Plocka. Plocka. Gå. Gå. Samla. Samla. Förlåt. Förlåt. Borsta. Borsta. Anka. Anka. Stor. Stor. Tumme. Tumme. Kjol. Kjol. Tallrik. Tallrik. Ägg. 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 Tand. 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 Dörr. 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 Lögn. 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 Sätta. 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 Så. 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 Dansa. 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 Träffa. Träffa.
Träffa. Träffa. Stå. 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 Suddgummi. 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 Ägg. Ägg. Tand. Tand. Dörr. Dörr. Lögn. Lögn. Sätta. Sätta. Så. Så. Dansa. Dansa. Träffa. Träffa. Stå. Stå. Suddgummi. Suddgummi. Hård. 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 Tärningar. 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 Ha. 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 Gryta. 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 Mot. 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 Moster. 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 Punkt. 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 Klar. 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 Hund. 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 Fröken. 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 Hård. Hård. Tärningar. Tärningar. Ha.
ha, gruta, gruta, mot, mot, moster, moster. Punkt. Punkt. Klar. Klar. Hund. Hund. Fröken. Fröken. Göra. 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 Hacka. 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 Innan. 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 Dyr. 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 Läsa. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Snabbt. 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 Dryck. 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 Dal. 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 Varm. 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 Göra. Göra. Hacka. Hacka. Innan. Innan. Dyr. Dyr. Läsa. Läsa. Ha sönder. Ha sönder. Snabbt. Snabbt. Dryck. Dryck. Dal. Dal. Varm. Varm.
golv, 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 orm, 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 orm. Fängelse, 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 fängelse. Kyckling, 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 kyckling. Ner, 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 ner. Kniv, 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 kniv. Små, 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 små. Drake, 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 drake. Skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig. Axel, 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 axel. Golv, golv, orm, orm, fängelse, fängelse, kyckling, kyckling. Ner, ner, kniv, kniv, små, små, drake, drake. Skaffa sig, skaffa sig. Axel, axel. Dålig, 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 dålig. Hud, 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 hud. Rädsla, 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 rädsla. Kolla på, kolla på, kolla på,
Kolla på. Skära. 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 Tå. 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 Hål. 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 Bok. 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 Cykel. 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 Skal. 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 Dålig. Dålig. Hud. Hud. Rädsla. Rädsla. Kolla på. Kolla på. Skära. Skära. Tå. Tå. Hål. Hål. Bok. Bok. Cykel. Cykel. Skal. Skal. Studie. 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 Lejon. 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 Baseball. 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 Väska. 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 Steka. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Dun. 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 Galen. Galen.
galen galen delfin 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 familj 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 studie studie lejon lejon baseball baseball väska väska steka steka lära sig lära sig tunn tunn galen galen delfin delfin familj familj minne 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 stolthet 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 ris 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 bakom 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 examen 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 armbåge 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 lära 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 slips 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 tacka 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 lyssna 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 minne minne stolthet stolthet ris
Ris. Bakom. Bakom. Examen. Examen. Armbåge. Armbåge. Lära. Lära. Slips. Slips. Tacka. Tacka. Lyssna. Lyssna. Fjäril. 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 Bröst. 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 Falla. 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 Mus. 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 Dotter. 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 Kock. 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 Skrivbord. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Arg. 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 Kläder. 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 Fjäril. Fjäril. Bröst. Bröst. Falla. Falla. Mus. Mus. Dotter. Dotter. Kock. Kock. Skrivbord. Skrivbord. Ring upp. Ring upp. Arg. Arg. Kläder. Kläder.
Tillsammans. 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 Elefant. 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 Öra. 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 Sjunga. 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 Rena. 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 Bra. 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 Bild. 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 Strumpor. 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 Schema. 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 Färsk. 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 Tillsammans. Tillsammans. Elefant. Elefant. Öra. Öra. Sjunga. Sjunga. Rena. Rena. Bra. Bra. Bild. Bild. Strumpor. Strumpor. Schema. Schema. Färsk. Färsk. Post. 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 Stol. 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 Stövlar. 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 Get. Get. Get.
Get. Knä. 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 Vän. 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 Håll. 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 Säga. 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 Kontanter. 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 På. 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 Post. Post. Stol. Stol. Stövlar. Stövlar. Get. Get. Knä. Knä. Vän. Vän. Håll. Håll. Säga. Säga. Kontanter. Kontanter. På. På. Springa. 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 Volleyboll. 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 Lätt. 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 Anteckningsbok. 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 Bra. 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 Sköldpadda. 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 Dra. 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 Meddelande. Meddelande.
Meddelande. Meddelande. Sväng. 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 Vatten. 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 Springa. Springa. Volleyboll. Volleyboll. Lätt. Lätt. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Bra. Bra. Sköldpadda. Sköldpadda. Dra. Dra. Meddelande. Meddelande. Sväng. Sväng. Vatten. Vatten. Gråta. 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 Jaga. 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 Mormor. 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 Frånvarande. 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 Socker. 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 Ansikte. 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 Hoppas. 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 Smutsig. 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 Gris. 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 Blod. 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 Gråta. Gråta. Jaga. Jaga. Mormor.
mormor, frånvarande, frånvarande, socker, socker, ansikte, ansikte. Hoppas. Hoppas. Smutsig. Smutsig. Gris. Gris. Blod. Blod. Fråga. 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 Bro. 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 Räv. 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 Skjorta. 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 Mun. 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 Farfar. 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 Sjuk. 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 Simma. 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 Mode. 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 Runt. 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 Fråga. Fråga. Bro. Bro. Räv. Räv. Skjorta. Skjorta. Mun. Mun. Farfar. Farfar. Sjuk. Sjuk. Simma. Simma. Mode. Mode. Runt. Runt.
Kontrollera. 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 Enorm. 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 Bära. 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 Muskel. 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 Myra. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Beröm. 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 Grön. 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 Drön. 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 Leva. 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 Kontrollera. Kontrollera. Enorm. Enorm. Bära. Bära. Muskel. Muskel. Myra. Myra. Tycka om. Tycka om. Beröm. Beröm. Grön. Grön. Drön. Drön. Leva. Leva. Kör. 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 Kust. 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 Avsluta. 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 Levande. Levande. Levande.
Levande. Mage. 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 Äpple. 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 Tala. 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 Blomma. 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 Gammal. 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 Ung. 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 Kör. Kör. Kust. Kust. Avsluta. Avsluta. Levande. Levande. Mage. Mage. Äpple. Äpple. Tala. Tala. Blomma. Blomma. Gammal. Gammal. Ung. Ung. Lektion. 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 I. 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 Ben. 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 Fabrik. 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 B. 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 Långsam. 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 Blå. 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 Hög. Hög.
Hög. Hög. Lärare. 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 Potatis. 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 Lektion. Lektion. I. I. Ben. Ben. Fabrik. Fabrik. B. B. Långsam. Långsam. Blå. Blå. Hög. Hög. Lärare. Lärare. Potatis. Potatis. Tryck. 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 Seger. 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 Runda. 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 Ny. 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 Ut. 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 Torr. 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 Förstå. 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 Ful. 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 Fot. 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 Middag. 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 Tryck. Tryck. Seger. Seger. Runda.
Runda. Ny. Ny. Ut. Ut. Torr. Torr. Förstå. Förstå. Ful. Ful. Fot. Fot. Middag. Middag. Behöver. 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 Polis. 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 Prova. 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 Godis. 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 Rök. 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 Sluta. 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 Hungrig. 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 Barberar. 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 Vilja. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Behöver. Behöver. Polis. Polis. Prova. Prova. Godis. Godis. Rök. Rök. Sluta. Sluta. Hungrig. Hungrig. Barberar. Barberar. Vilja. Vilja. Njut av. Njut av.
Ringa. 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 Låna. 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 Penna. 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 Skicka. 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 Resa. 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 Mjölk. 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 Färg. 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 Fläsk. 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 Passera. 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 Mynt. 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 Ringa. Ringa. Låna. Låna. Penna. Penna. Skicka. Skicka. Resa. Resa. Mjölk. Mjölk. Färg. Färg. Fläsk. Fläsk. Passera. Passera. Mynt. Mynt.